Hej hej, nu är jag på bättre humör. Eller i alla fall det kom en video om varför jag var ledsen. Ja. Just nu sitter jag ett samtal med Linnea och Tobisen. Tobisen. Men jag ska tipsa om tre stycken videokanaler. Eller ja, kanaler. Och jag vet inte om det går på kameran med Orsander och Fisson med den andra. Jag är helt tyst. I alla fall. Okej, vi börjar med. Ursäkta. Okej, vi börjar. Tema Shimmer. Det var första kanalen. Tema Shimmer. Okej, nästa kanalen är Linneas Beauty. Det var så. Och prenumerera. Som hon sa. Och på tosen. Oj. Tema Shimmer också. Och sen så var det Miss Sophie Bell. Som också skulle klicka om. Men du kanske vet hon är med mig. Fast med Lisa och... Nej, miss. Nej, nu blir det krångligt här. Åh, oh, här vänta fast. Så blir det bra. Oj. Alltså, det är coolt att jag kan fokusera. Åh! Ska vi diska? Okej! Okay. Jag ska diska. Men okej. Okay. Det var de här kanalerna som jag tipsade om. Åh! Vi ska diska! Och jag filmade på det där. Okej. Okay. Hej då.